Nej, men nu mår jag bra. Nu kan jag ha ett bra vardagsliv och klara av att göra vardagliga, normala saker. Så att nu mår jag bra till att leva ett vanligt svenssonliv. Sen funkar det fortfarande inte om jag skulle spela hockey eller elitidrotten. Men jag klarar av att leva en symptomfri vardag i alla fall, vilket jag är glad över. För så var det inte bara ett halvår sedan. Då hade jag problem även i vardagen. Och sen känner jag av det fortfarande. Men man har lärt sig hantera och lärt sig leva med det. Och vet vad man kan göra och inte kan göra. Så att, ja, men nu ska jag inte klaga. Få berätta om nya scoutjobbet och vad som är din roll och din uppgift. Så hoppa på, fick vi frågan då i somras när jag slutade och man ville börja jobba för New Jersey Devils som målvaktscout egentligen. Så min titel är väl nu European Goalie Scout. Så hjälper New Jersey att kolla på målvakter i hela Europa egentligen. Allt från kolla målvakter inför draften till eventuella free agent värvningar till om det är någon trade som kan vara intressant. Så att skannar av egentligen hela målvaktsmarknaden från från U18 och uppåt i hela Europa. Kul att vara tillbaka i hockeyn, kul att vara inne i rullarna och kul att vara ute och resa och se matcher och träffa folk. Och, man märker när man märker hur mycket kontakter man samlar på sig hela morgonen när man har spelat. Så att, många som har spelat hockey som är kvar i hockeyvärlden, men här nere i Ängelholm träffar kul att träffa bröderna Abbott som jag spelar med två säsonger i Luleå. Så att, kul att vara ute i ishallarna igen. Vad känner du om du tittar tillbaka på din karriär då? Kul. Glad att jag fick uppleva allt jag fick uppleva egentligen. Jag är väldigt tacksam över men jag fick spela i Luleå Hockey som jag drömde om när jag själv började gå på hockeymatcher när man var 4-5-6 år där. Och sen självklart att spela NHL. Och en dröm och målbild man hade när man spelade hockey som ung. Och sen framförallt då lite VM-guldet i Köpenhamn. Väldigt speciellt. Så att, tacksam med min karriär att jag fick uppleva så mycket och fick uppleva mycket som många aldrig får se. Så att, jag är glad över det jag fick vara med om. Känner väl ingen bitterhet alls över att jag var tvungen att sluta kanske 5-6 år tidigare än vad jag hade hoppats på. Så jag är väl mer tacksam och glad att jag fick göra det jag kunde göra och att jag har hittat en vardag som funkar. Vad är starkaste minnet från Köpenhamn då, så här, om man tänker på guldet som du nämnde? Det är nog stämningen som var där med alla svenska fans. Jag tror vi hade ju nästan slutsålt varje match. Jag kommer ihåg en match med, jag tror Slovakien mötte klockan 12 en vardag. Och att vi kom ihåg att man gick då 9:30 på morgonen till arenan. Det var fullsmockat utanför med svenska fans som sjöng. Och det var stämningen. Men det är svårt att beskriva, men det var en fantastisk stämning. Så det var en inramning runt hela turneringen som var så speciell. Och sen att du vann då, dessutom, det var lite pricken över i-et. Känns det som att du fick ett väldigt fint, inte mottagande, men det kändes som att det var många Luleå-fans som reagerade på sociala medier och sådär när det blev känt att du skulle sluta. Ja, men jag var nästan lite förvånad över varmt mottagande och tack och jättemånga som hörde av sig och så att det var kul att få den uppskattningen på något sätt. Det var ingenting som jag hade väntat mig. Man tänkte att det var lite med, många trodde man visste att man skulle sluta, men det var många som inte hade någon aning och så att jättekul och väldigt tacksam för det lilla någon skriver kan göra stor skillnad. Så att det var kul och det betydde mycket både för mig men även för min fru och familj, så att jättekul. Hur gamla kidsen nu? Nu är de 4, 6 och 8. Alla grabbar, så att det är lugnt och harmoniskt hemma. Det spelas lite innebandy och hockey hemma, så att det är fullt rör, så det är kul. Är det någon som drar på sig målvaktsgrejerna när ni lirar? Ja, de två minsta. De brukar komma upp från källaren och bråka att båda kommer ut med varsitt sätt. Benskydd och handskar och hjälm och allt. Och så är de sura på varandra för att ingen vill skjuta på den andra. Och bråkar om vem som ska skjuta.
Så de brukar ha sina duster, så vi får väl se om någon av dem blir målvakt i slutändan. Jag försöker pusha dem att vara forward. Alltså, det är roligare att göra mål och släppa in mål. Vi får väl se vad det blir, så länge de har kul så.